Hej Lennart Jag Tänkte snacka lite om hur du hanterar hat och mobbning i alla de här tiderna när polariseringarna är stora. Jag noterar ju alltid när människor inleder fraser, på antingen skrift eller ord, Din jävla idiot! Eller något annat okvänningsord. De flesta går i fällan då att försöka besvara det eller motbevisa att de inte är idioter eller någonting annat och då har man ju satt sig själv i en källarnivå. Mitt tips där är Svara inte, blocka personen, ta bort den. Gå inte in i en impulsiv reaktion för då har de vunnit. Det finns ett uttryck som säger Vem var det som började bråket Håkan? Nej, det började med att Svenne slog tillbaka. Och det är alltid det man strävar efter när man håller på med hat och annat. Det är att man får igång andra och då blir man en vinnare. Man känner sig som en vinnare. Ja, jag hade rätt eftersom du gick igång. För att vara en sann förebild så behöver du naturligtvis öva dig. Och framförallt så tycker jag att det här med, med att inte gå i clinch med människor som direkt visar ett aggressivt beteende. Jag har haft sådana idiotexempel själv där jag har blockat folk. Sen har jag på någon annan väg fått säga, ah, varför tar du inte debatten med mig? Ja, men det är ju ingen debatt. Inleder du med att kalla mig för någonting fult så inser jag direkt att du skjuter ju. Alltså, var, det finns ju ingenting att diskutera. Utan man har redan bestämt sig. Men jag vill i alla fall förklara för dig psykologiskt hur det här funkar, för jag jobbar ju med människor sedan 25 år tillbaka och har kommit från säkerhetsbranschen och har hanterat alla våldsamma människor och galna kriminella och annat. Och det har alltid funkat med att de faller när man fortsätter att hålla sig cool. Ögonkontakt. Öppet kroppsspråk, ta några andetag och framförallt en bra fråga när människor står, liksom, möter de personligen och står och joddlar. Svara inte upp då, utan stå i ögonkontakt och möt dem. För då kommer de att känna att du är öppen, du gör dig själv stor, du tar några andetag, du möter dem, du svarar inte upp på dem. För att ammunitionen tar slut, det går ganska fort. Och då kan det komma sådana grejer att de gapar och skriker och sen så kommer då i deras ego in och säger så här. varför svarar du inte? Då kan du ställa en enkel fråga, vad är du egentligen så arg över? Jag har ställt den frågan några gånger och då faller det ofta för att då, då, då går de igång, det är ett coachande förhållningssätt. Jag hade en farbror som blev arg för att han upplevde att jag hade blockerat en, en garageport när jag skulle bära in produkter och jag, han stod och gapade och skrek om hur jag, dum i huvudet jag var som kunde blockera en port och det spelade liksom ingen roll utan jag lät den här farbrorn bli arg och sen ställde jag den här frågan, vad är du egentligen så arg över? Då kom det oväntade svaret, ja, jag och min fru har haft ett gräl här inne, jag är så förbannad på henne. Och då kom det bara att hans undermedvetna hade ett behov av att få, när han fick rätt riktning med den frågan, att få uttrycka sig. Och det är oerhört effektivt. För jag ser väldigt många, och jag, jag själv tycker inte om om jag skriver någonting, jag försöker alltid skriva pedagogiskt. Jag kan kritisera beteende, jag kan kritisera ledare som begår felaktiga handlingar, men det är ju deras handlingar jag kritiserar. Jag säger inte att de är dumma i huvudet och ditten och datten och fula och alltihopa. För jag tror att innerst inne så, så har ju mina människor en god sida, men man måste lära sig avskilja avsändare från beteenden. Men i mobbingsituationer så är det alltid människor som spyr och hatar i de minsta människorna förstås. Och de har ju inget annat sätt, man har en väldigt låg självkänsla. Och sen 90% av det man som sagt var reagerar på är gammalt bråte, det handlar alltid om någonting annat. Så när du istället är cool, låter folk brusa av sig eller inte besvara det, så kommer det att bli en vinnare. För att då isoleras de själva. Alltså jag har varit i lägen hur många gånger som helst där folk har liksom skrikit på mig. Men det är ju ofta då när jag jobbade i säkerhetsbranschen, vi hade aggressiva människor. Och du vet, när man står och möter dem och, och de till slut liksom inte har så mycket energi kvar, det är då man kan fråga sig vad är du egentligen så arg över? och hämta tonläget nerifrån kroppen, för då kommer det också låta trygg. För vi lyssnar väldigt mycket på tonlägen, utstrålning och det är bara, orden är bara några få procent av vår kommunikation. Man brukar säga att ungefär, när det handlar om rösten, så är det ungefär tonläget ungefär 80 procent av det vi avgör. Och har vi ett högt tonläge så innebär det att vi är rädda, vilket vi då naturligtvis triggar de här människorna. Men öppet kroppsspråk, ögonkontakt, vara närvarande i kroppen, övare på att sätta en hand på magen, andas ner i kroppen, känn att du gör dig själv stor, så kommer du också vidga en utstrålning som blir omedvetna signaler som får folk att backa och fa faktiskt kanske inte ens våga ge sig på dig. För vi läser av så otroligt mycket med eh, vårt kroppsspråk. Och Jag tycker också att om du ska vara en förebild, och du har ju rätt att kritisera beteenden och så vidare, men gör inte det. Alltså Winston Churchill sa att håll ett tal i vredesmod och du kommer att hålla det bästa tal som du någonsin aldrig skulle ha hållit. Ja, lyssna på det. Det, det är liksom lite så här kinkigt. Men eh, det är bättre att du skriker av dig innan du skriver på Facebook. Det är bättre att du gnäller av det innan du liksom öser ur det. För är du i affekt och skriver någonting eller kommunicerar någonting så kommer du också att skriva en massa bludder som ja, inte blir så bra. Och speciellt ett tips är, gör inte som, jag ska inte namnge dem, men skriva en massa fula saker på fyllan. Don't drink and write. Det är ingen höjdare, för du, du, du har ingen koll på eh, vad, vad du ger ut för någonting. För det verkar jättelogiskt när du är på fyllan, men när du liksom är nykter och läser det då blir det lite, vad skottan var det jag sa? Det här var några tips från mig och jag tycker liksom alla vi ska vara förebilder. Och Det handlar om att vara pedagogisk, vara relevant, men håll inte på med massa ismer och anklaga varandra. Du har rätt att kritisera taskiga beteenden och, och företeelser, det har vi yttrandefrihet och åsiktsfrihet. Men samtidigt att, att liksom använda med fula tillmälen eller rena attacker och tro att du är bättre än de du så att säga, kritiserar, det är ingen höjdare. Vända andra kinden till är faktiskt att göra på ett bättre sätt. Det handlar inte om att ta stryk. Så i korta drag, skriver någon en attack med dig, blocka den personen direkt, ge den inte näring, så kommer den också liksom bli isolerad och eh, faktiskt, du vet inte vad som händer på andra sidan då. Möter du någon som står och liksom skäller på dig, andas, ha ögonkontakt, öppet kroppsspråk och fråga sedan varför är du egentligen är så arg. Eh, och de kan hitta på massa grejer och, och sådär, men gå då därifrån. Lägg inte energi på det, lägg ner pingisracket, du ska inte spela bajspingis med folk. Ja, som sagt var, det var några tips från mig och jag tycker liksom vi alla ska vara bra förebilder, vi ska inte ge oss in i strider. Utan vill folk strida så det är det bättre att de isoleras i sin egen stridighet, för att det känns väldigt dumt att stå och gapa och skrika och vara ensam. Man vill alltid ha sällskap i det, och då blir du en vinnare också, när du INTE börja skrika och attackera. Jag önskar dig en fantastisk dag. Ciao!